Ekorrar. Dennis. Dennis din hora. Får stryk av sin bror varje dag. Leker tung när han letar efter ekollonet. Han tror att han är en rak människa. Men nej. Han får kuk i röven. Snälla. Kolla på han. Alla knullar hans tjej. Man ser henne gå ut med olika killar varje dag. Alla vet lilla du. Lilla Alfad. Ikväll är vi kungar va. Ikväll är vi ekorrar. Ikväll är vi ekorrar. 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 Ekorrar.